Så, och sen ska vi dela den igen. Härligt. Nu tror jag att det ska vara skärmdelat och ja, vi spelar in. Så den här föreläsningen kommer handla om kapitel 5 som heter Formatting. Men den kommer också ta upp några, liksom, ja, men några grejer som jag skulle vilja att man introducerar här. Och lite av de här sakerna som jag skulle vilja att man introducerar här finns faktiskt mera i 607. Så jag tänker det är bra för er att liksom, kanske höra att jag efterfrågar de sakerna som finns där i också. Då. Men vi börjar med Clean Code. Och ja, precis, det var ju det. Och den första delen här som jag skulle vilja ta upp, det är att ja, men filstorleken är ganska viktig. Vi vill inte ha jättestora filer. Jag hade något exempel från POP-världen här där jag får ner den där, den ett par tusen rader och vi har C++-kod och vi, alltså koden bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Det finns den här stora block i den. Jag har nog visat lite av den här koden tidigare. Men det blir ju helt, liksom, helt omöjligt att skapa sig en överblick över all den koden som finns i den här filen. Alltså bara att hitta inom filen blir ju någon konst i sig. Och vi börjar skapa mentala konstruktioner för att just kunna göra det istället för att ha de där mentala konstruktionerna för att liksom, kunna programmera. Så i någon undersökning så kom man fram till att men det är ganska bra att inte ha saker som är större än 200 rader. Att någonstans, så någonstans måste ju koden finnas också när vi programmerar. Och optimalt på något sätt så skulle vi nästan vilja att så att det är jämnt utspritt. Att klasserna är ungefär lika tunga eller lika stora. Så. Och att det inte är någon som sticker ut där 2000 rader och de andra är pyttesmå. Liksom. Så, och det hör ihop med de sakerna som jag skulle vilja, liksom, vilja ge er utifrån det som jag sett i laborationerna också. Det här med att ja, men vi kanske behöver ha mer än en klass. Mer än en fil som så att säga på något sätt delar upp det här projektet. Då. Och då är frågan vilka klasser ska vi ha? Vilka, om man nu ser det som, vi pratade om abstraktioner i första föreläsningen. Vilka abstraktioner ska vi skapa? Och lite av det kommer ju som sagt senare. Då. Ja, men om vi nu bara har en fil och en klass och börjar med den. Så ska vi skriva den på ett sätt så att den som läser filen kommer in på ett bra sätt. I vad den här klassen gör. Och analogin som de har i Clean Code är ju read it like a newspaper. Och en tidning har ni nog sett förr i tiden. När de fanns, det var någon form av papperslappar som gick att bläddra i. Och den hade ju en titel. Och titeln liksom var högst upp. Det är det första man ser. Så att det första man gör är att man väljer rätt titel. Eller rätt tidning. Och likadant här då att ja, men vi behöver på en gång försöka förstå vad är det för någon kontext jag hamnat i. Och då är klassen och klassens namn såklart att den vill vara längst upp. Och det, så är det ju i de flesta programmeringsspråk. Att när du kommer till en fil så ja, men då är det ju en klassdeklaration som på något sätt spänner runt alla metoderna. Och då är det naturligt att klassnamnet kommer överst. Det finns väl lite undantag från detta, till exempel i C++ där vi kan ha, alltså vi har en uppdelning i så kallade H-filer, header-filer och sen har vi CPP-filerna som innehåller själva koden, medan header-filerna innehåller klassnamn. Men det är mera obskyrt idag. Så ja, okej, okay, titeln är det första som möter oss och det är klassnamnet och sen så vill vi ha metoder på hög abstraktionsnivå som. Och det är alltså våra publika metoder, alltså anledningarna till att vi kommer in i den här klassen. Anledningarna till att vi ska göra någonting i den här klassen är ju klassens publika metoder. Vi
vill ju inte liksom förstå en klass ifrån dess privata metoder, utan det är ju dess publika metoder som på något sätt spänner upp, och jag kallar det för ett interface. Och då menar jag egentligen samma sak som konstruktionen i många programspråk som heter interface, men ur den synvinkeln att det är ett gäng med deklarerade metoder, ett gäng med publika metoder som på något sätt är ett fönster in i den här klassen. Ett interface i sig är ju som en klass som saknar innehåll, som bara är de där fönstret. Så klassens publika metoder bör ju ligga i toppen, och det bör ju vara i på något sätt i den ordningen som man behöver ha dem för att man ska kunna förstå hur den här klassen fungerar. Och eventuellt då om man har en metod som måste anropas alltid först, så kanske den också ska ligga först där. Och är det någon naturlig metod som följer efter den, så kanske vi lägger den därefter. De här toppmetoderna i klassen, de bör vara på hög abstraktionsnivå. Och det kanske ni inte kommer ihåg från föregående föreläsningen, att kod på hög abstraktionsnivå, där skapar vi klasser, objekt av klasser som vi själva har gjort, som tillhör vår domän. Och vi kopplar ihop dem och vi anropar metoder som vi har skrivit på dem. Vi gör inte då det som är på låg abstraktionsnivå, det är detaljerna. Vi anropar inte en massa konstiga hjälpfunktioner, vi slår inte ihop strängar med varandra, vi har inte magiska nummer. Vi gör inte, vi kan ha if-satser, men vi har inte if-satser med liksom större än. Alltså vi gör inte sådana jämförelser där någon måste tänka. Vi gör inte uppkopplingar till databaser där vi måste skicka in en massa detaljer i rätt ordning och sånt där. Utan vi är på hög abstraktionsnivå, det är i stort sett bara namn som vi själva har valt här. Så att man kan förstå klassen utifrån de här. Och efter det så kommer detaljerna. Och i detaljmetoderna, det är ofta privata metoder, det är där vi faktiskt det händer någonting. Den högre nivån är egentligen bara till för att förklara och hitta rätt flöde i programmet. Och den nedre nivån och de privata metoderna, det är där vi kan göra kod som faktiskt gör någonting, som kopplar upp sig till databaser, som lägger in någonting, som jämför saker och ting med jämförelseoperatorer, som räknar ut saker och slår ihop strängar och gör någonting då. Det här är ju liksom en, som alla saker ur clean code, är ju en avvägning. Det är ju inte alla klasser som blir så stora så att vi faktiskt behöver ha privata metoder. Är klassen så enkel och så få rader så att vi inte behöver ha den här synopsisnivån, så kan man ju såklart ha publika metoder som är på en abstraktionsnivå. Men som i tidigare föreläsning så säger man ju då att okej, en metod bör vara på en abstraktionsnivå. Vi blandar liksom inte de här detaljnivån med synopsisnivån, utan vi försöker hålla det till en nivå. Det finns ju ett hel del olika koncept, och de här koncepten ska vi ha för att vi ska kunna prata om kod. Och nästa koncept är vertical openness. Och det betyder i stort sett att men vi försöker hålla saker och ting nära varandra, som är som en enda tanke. Saker som hör ihop är liksom nära varandra. Och sen så separerar vi koncept som inte hör ihop, så att säga. Så tittar man på lorem ipsum här, som inte är kod naturligtvis, så är varje stycke av texten någonting som hör ihop, någonting som jag behöver förstå. När vi lär oss att skriva saker som inte är på latin utan på engelska eller svenska eller sådär, då är ju stycket någonting som hör ihop liksom, som är en tanke. Vi ska sälja ett koncept per stycke, och precis likadant gör vi egentligen i vår kod då. Så att har vi ett gäng med satser som hör ihop, en if-sats och liksom, man behöver förstå det här som ett koncept, då är det ihop. Är det liksom två olika koncept i samma funktion, så separerar vi dem med blanka rader. Och på sätt och vis skulle man kunna tänka sig likadant mellan metoderna då. Så att om de här tre metoderna alltid måste hänga ihop, då skulle vi ju kunna skippa en blank rad mellan dem.
Även om det skulle se väldigt konstigt för mig, ut för mig då. Men det var vertical openness heter, eller betyder. Och här kan vi se att jag på den här nivån så okej, men i den här koden så separerar jag metoderna med blankrader för att visa att de särskiljs ifrån varandra. Vi behöver inte gå in så noga på det exemplet och det är POP, men vi kommer titta lite närmare på det exemplet i en senare. Så här handlar det egentligen om att separera saker och sen kommer nästa koncept som heter vertical density. Och det betyder att vi för ihop saker som faktiskt hör ihop. Så rader kod som hör ihop ska ligga nära varandra. Och tittar vi i den här POP-klassen så har jag 3 stycken medlemsvariabler. Och en heter margin, en heter left space, en heter bottom space. Och de kanske borde vara konstanter. De 3 har allihopa handlar om avstånd i pixlar. Och därför ligger allihop tillsammans. För det på något sätt handlar om avstånd i pixlar och formatering och saker och ting. Sen har vi ytterligare en medlemsvariabel som tydligen heter renderer. Som är en render strategy. Och den ligger separat. För den hör inte ihop med de här andra. Den är inte liksom pixlar. Utan den är ju ett objekt av en klass. Liksom. Så saker och ting som hör ihop ligger nära varandra. Saker och ting som ska vara isär, separerar vi helt enkelt. Avståndet mellan saker och ting, och ni ser att det är samma kodexempel som innan. Avståndet på saker och ting är liksom ett sätt att berätta hur långt ifrån de här sakerna är. Så är saker och ting nära varandra så följer det nära på varandra. Och här kan vi se att vi har ett kodexempel i POP. Allra först ligger konstruktorn och sen så har vi en metod som är den här read it like a newspaper, vad heter det nu, ska vi säga här, synopsismetoden, den publika synopsismetoden. Nu ska vi hoppa. Den publika synopsismetoden som är på hög abstraktionsnivå, och det ser ni att det som händer i den är egentligen ett gäng med anrop till metoder som ligger i samma klass, det vill säga mina egna metoder. Och det var det som kännetecknade kod på hög abstraktionsnivå. Koden som är privat är på låg abstraktionsnivå. Och den gör faktiskt saker. I det här fallet så slår den ihop strängar och bygger liksom en HTML-sträng. Men i just det här fallet så beror också show compile errors. Den metoden beror eller har ett beroende till toHTML eller tvärtom. Som är att show compile errors är en metod som anropas ifrån toHTML. Och därför så ligger den också nära toHTML. Så show compile errors har jag lagt överst. För det är den första medlemsfunktionen som anropas i min synopsisfunktion i den här publika metoden. Så den metoden som ligger under show compile errors syns ju inte här i koden, men det är show security error. Och under den så ligger show no output warning. Och under den så ligger show output. Så på det sättet så har jag liksom lagt dem i hur tidigt de kommer. Vi har ju begränsat med plats i en fil, så vi kan liksom inte lägga alla metoderna jättenära för att liksom bara en som kan vara närmast. Så vår regel är helt enkelt så här att anropar en metod en annan metod, så den som anropar den ska ligga ovanför den som blir anropad. Och det är precis det som vi har i fallet med output view. Som ni ser så återanvänder jag exemplen här, men det är ju faktiskt riktiga exempel från kod som jag har skrivit. Och Clean Code berättar också vad vi ska ha våra variabler. Och vad man säger, det finns egentligen 2 olika typer av tankar. Den ena är att om jag anropar en, eller om jag använder en variabel, då vill jag att den ska vara deklarerad så nära anropet som möjligt. Och det kan ju handla om till exempel att om vi har ett scope, alltså vi har sådana här krullparenteser, och en variabel bara används lokalt inne i det scopet, då ska den ju såklart deklareras in i det scopet. Men vad ska våra klassvariabler ligga för någonstans då? De används ju olika metoder, så ska vi då sprida ut dem över vår klass och lägga dem precis ovanför de metoderna som de används i.
Och det skulle man ju då göra enligt de här vertical distance måttet helt enkelt, eller tanken. Medans kutymen i olika språk skiljer sig lite åt. Så i C++ så då deklarerades de här i botten av H-filen. I Java så brukar man ha i toppen. Jag brukade i POP också lägga dem i toppen. Och jag grupperar dem efter relationer då, så att, ja, men precis som samma exempel. Det är därför jag har det här exemplet också. De är grupperade beroende på hur väl de hör ihop. Men jag lägger alla mina medlemsvariabler i toppen på klassen. Jag tänker så här att jag bara... hur gör vi detta nu då? Fast jag har ingen aning var min kontrollpanel är. Om man tittar där riktigt upp. Grymt. Jag tar och stoppar inspelningen lite snabbt. Så skulle jag väl bara höra... Inte den, utan... Så, och sen så hoppar vi tillbaka. Just det. Nästa del här då, det är att... Okej, om saker och ting liknar varandra i koncepten, då bör de också ligga tillsammans. Och det kallar man conceptual affinity, att de på något sätt, ja, men de gör liknande saker, så att om jag ska leta reda på den här typen av funktion, så kan jag hitta en, och då kommer de andra finnas alldeles i närheten. Och exemplet här kommer ifrån Javas JUnit-enhetstesterna. Och där har man en massa olika överlagrade assert-metoder. Och en assert-metod är ju stort sett som en if-sats. Där man skickar in någon form av condition. Och sen kommer den... ja, egentligen så tror jag att de kastar ett undantag. Och det undantaget... Då kan ju då det här enhetstestningsramverket fånga in och berätta att ett visst testfall har misslyckats eller lyckats. Men poängen här nu är egentligen att okay, vi har flera metoder. Alla är assert true. De har olika egenskaper beroende på vilka argument man kan skjuta in till dem. Så den understa här, den har en boolean condition. Men där man inte behöver skicka med ett meddelande. Och den övre så kan man även skicka med ett meddelande. Och då lägger jag de här två metoderna bredvid varandra för att de liknar varandra. Så att hittar den som letar i min klass efter någon metod, hittar den till en, så hittar den allihopa. Ja, i stort sett var det här då att okay, nu har vi lärt oss att navigera upp, scrolla upp och ner genom vår fil. Och nästa tanke då från boken är hur långa rader får vi ha? Och jag skulle säga att ja, men, programmerare i sig verkar i undersökningar som jag har tagit del av i alla fall gilla korta rader. För korta rader tar väldigt lite tankekraft. Oftast om man slänger ihop liksom, flera saker på en enda rad så är det lätt att missa. Man börjar läsa men man är lite snabb. Vi är rätt vana på att dela upp. Eller jag är rätt van på att dela upp och läsa liksom, vertikalt. Jag vill helst inte läsa långt, horisontellt. Men jag tänker att det handlar ju också om den presentation och den plats som koden kommer visas på. Det är ganska ofta att jag har flera kodflikar uppe eller använder bara halva skärmen till min kod och så har jag någon dokumentation till vänster. Nu när jag tittar på era koder i laborationshandledningen så har jag precis det. Då halva skärmen är er kod och halva skärmen är liksom där jag skriver kommentarer. Och då vill jag ju inte ha jättelånga rader. Någon gång i urtiden så sa man 80 tecken på en rad var max. Ibland i vissa editorer så dyker det också upp en linje vid 80 tecken för att visa att men det här är ganska lagom med kod på en enda rad. Men jag tycker att egentligen det här antalet tecken är liksom lite för primitivt. Jag tänker istället att ni ska titta på koden
Och så ska ni tänka på den som läser koden. Ser det här kompakt ut? Är det här lättläst? Och inte lägga flera, till exempel flera kontrollsatser på en enda rad. Alltså om man har sån här frågetecken operator eller man lägger upp ett metodanrop efter if-satsen direkt på samma rad som if-satsen och så vidare. Gör inte sådana konstruktioner som kräver flera tankar liksom på en enda rad, utan låt en rad vara en tanke. Presentationsmässigt så tittar ju jag på er kod på den git-länk som ni ger. Jag öppnar inte i någon specialeditor eller någonting sånt där, vilket betyder att jag bedömer koden. Och det här kommer, nu bedömer jag inte koden så mycket på version 1, utan jag försöker ge er några pointers mest. Men i version 2 kommer jag ju titta på koden. Och då kommer jag också titta i git och inte i någon editor, vilket betyder att det sanningen så att säga är på hur koden kommer att se ut är ju också i git. Och då kan vi ju tänka på det där, ja men Daniel tittar på det här i halvskärm så jag kanske inte ska ha superlånga rader. Jag hade tydligen gjort något exempel här där jag fick in 125 tecken på GitHub utan att scrolla, och det kan ju såklart ha förändrats sedan det fanns, kom där då. Så utifrån detta, ja men fundera på hur lättläst är min kod. Stor kompakt kod, stora avsnitt liksom, eller långa meningar som kommer tätt följda på varandra, eller många olika koncept, blir svårt att läsa, svårt att förstå. Och ett sånt exempel hade jag tydligen här, det hade jag missat, men vi hade det här är ju POP-kod, därför det är lite dollartecken och grejer framför variablerna. Det som gör den här koden jobbig att läsa, förutom att den är lång, är ju då att vi har de här operatorerna. Jag behöver fundera på vad isset gör, det metodanropet. Jag behöver förstå att jag håller på med arrayer. Jag behöver jämförelseoperatorer. Det här är också då kod på låg abstraktionsnivå, vilket gör att det är jobbigare. Så man skulle kunna tänka sig att de här och, dubbelocken där är ju ett logiskt och då. Att man har brutit ner dem i liksom tre stycken satser. Och så lagt de värdena i tre stycken booleans, om det nu skulle gå att göra det. Men det sättet som jag föredrar i alla fall, det är att ja, men bryt ut de där grejerna till en egen metod. Och sen så anropar vi metoden i if-satsen istället. Så istället för att göra den här svåra grejen här med att kolla på rankings, att ranking ligger mellan 0 och 1,3, så ja, men har den en valid ranking. Nu vet inte riktigt vad valid betyder i det här fallet, men så anropar man den metoden, då höjde jag abstraktionsnivån i den här klassen eller i den här metoden, och så har jag en annan metod som bara kollar på de här och-satserna och returnerar dem. Som jag sagt innan då, så föredrar vi programmerare korta linjer, och jag har redan nämnt att ja, men vi kan kanske använda variabler till att lägga delresultat. Så bryt upp beräkningar, placera dem i variabler. I det här fallet så har vi någon boolean, is old enough. Det är age in years är större än age limit. Ja, då är man gammal nog. Och då kan den här is old enough ligga i if-satsen istället. Så berättar ju det på något sätt mer än age in years större än age limit, då måste jag ju på något sätt omvandla det och tänka egentligen, vad betyder det här age in years större än age limit? Jaha, det betyder att vi är tillräckligt gamla för att få lån i det här fallet, tror jag det var. Jag tror boken tar ju också upp det här om man har väldigt många argument till en metod, och som ni kanske kommer ihåg så ja, ni hade de här monaderna, och ni minns också att ja, men det är bäst om metoderna inte tar några argument, för då är de jättelätta att använda. Vi kan bara anropa metoden utan att behöva tänka på vad vi ska skicka med. Så är det ju inte riktigt alltid i verkligheten. Framförallt konstruktorer, om vi nu skriver vår kod med dependency injection som jag kommer förorda, så kan konstruktorerna ibland ta ganska mycket många input, och då kanske det blir väldigt, väldigt långa rader när vi ska anropa konstruktorerna och när vi själva skriver konstruktorerna. Det finns ju lite olika strategier som jag har sett där ute, där man kanske man gör radbrytningar i argumentlistan. Så har jag liksom 10 argument, så hamnar det bara ett argument på varje rad, och så har jag en radbrytning, så har jag ett inskjut,
Och så kommer nästa radbrytning och så kommer det ett inskjut och så nästa argument på en på varje rad. Liksom. Det där funkar ju, men vi kommer inte undan problemet att metoden är jobbig att använda. Så det bästa sättet är egentligen att ta bort argument. Och hur gör man det då om man nu skriver sin konstruktor? Den faktiskt behöver ha ett användarnamn, ett lösenord, den behöver ha en databas, den behöver ha en tabell, den behöver ha en fråga eller vad det nu är för någonting. Så vi har, alla grejerna behövs liksom som skickas in. Och då är frågan om några av de här argumenten kanske hör ihop. De kanske ska vara en klass egentligen. De här. Så att användarnamn och lösenord kanske är user credentials till den här databasen. Eller database user credentials. Och de två sakerna hör ihop. Och då skickar jag in ett objekt istället för två objekt. Så, och det är också en del av budskapet utifrån er kod där egentligen. Fler klasser. Och nya klasser delar upp ansvaret i olika klasser. Indentering. Misstänker jag att ni har jobbat med i tidigare kurser. Jag har ju sett studenter som, och jag tänker att det var ju egentligen slutet där på den första delen av föreläsningen. Så ja, men, finns det en standard så följer vi den. Och det handlar ju på något sätt om att spela tillsammans. Det är en lagsportprogrammering. Det är inte ett gäng med soloinsatser, utan det är en lagsport och vi behöver få effektiva team och då behöver alla vara teamspelare. Sen massa, liksom, om vi nu kallar dem för regler och clean code. Och de är precis som ni pratade om här, eller upptäckt här, att ja, men de kan gå på tvärs med varandra. Och jag vill ju egentligen i den här kursen att ni ska börja prata om de här reglerna, använda av de här och laborera med dem. Prova, är det här bättre än det här? Den diskussionen är spännande. Och kanske inte vara så här, det måste vara på det här sättet. Utan hålla ögonen lite öppna efter ja, men olika sätt att göra saker på och våga prova lite. Och jag hoppas att jag ska skapa det utrymmet för er.